Då säger vi välkomna till ett nytt avsnitt av Nytt i Flämpan. Jag heter Sofie och idag står vintern på agendan. Vi har bland annat pratat med SLs presskommunikatör om hur de har förberett sig inför vintern. Vi har hört efter hur de allt kortare dagarna påverkar oss i vardagen. Och vi har besökt en däckverkstad som har fyllt upp inför den 1 december. Men först, vi har lyckats ta vara på den första snön. Vår reporter Ludvig Forsberg slängde på sig jackan och skyndade ut till backen innan det var för sent. Ja, nu står jag här. Flemingsbergs park. Mycket snö. Kallt. Det är jag och min pulka i backen som jag ska ta mig an nu. Får se hur det här går. Jävlar. Fan. Ja. Det skulle vara bra med en pulka för vuxna personer också. Ja, nu kör vi då. Se upp i backen och så vidare. Nu jävlar. Helvete. Ja, det är ganska fort det där alltså. Ja, pulkan klarar sig bra. Inga skador. Även fast vi körde igenom ett buskage. Men det gick bra det där, tycker jag. Det jobbigaste är alltid att gå upp för backen igen. Nu har vi testat och premiäråka i Flemingsbergs backe. Av mig får en 5 av 5 pulker. Det blir inte mycket bättre av så här. Vi tackar Ludvig för hans insats i backen, så får vi se om möjligheten ges att åka ut igen. Men utan snön kan mörkret upplevas som ännu mer påtagligt. Och det är inte förrän den 21 december som det vänder och blir ljusare. Här i Stockholm varierar soltimmarna mellan 15-70 timmar per månad under vintertid, jämfört med somrarna som kan ligga på upp till 200-300 soltimmar. Jag har pratat med sömnspecialisten Arne Lovden om den mörka vintertiden och vilken effekt den kan ha på oss och vår motivation. Ja, eftersom det blir lite mörkare så kommer det att inte aktivera vårt stresscentrum lika mycket. Vi får inte lika mycket arousal, som man säger på engelska. Och då kan det ju påverka motivationen om man känner då mer trötthet. En annan grej som händer är ju att vår rytm kan bli lite förskjuten. Man går och lägger sig lite senare, man kliver upp senare. Men om man har fasta arbetstider så kommer man då att få sömnbrist eftersom man måste kliva upp i tid. Och sömnighet och sömnbrist vet vi i sig också kan påverka motivation. Och sen till sist så kan lite för lite ljus också göra oss mer nedstämda, vilket inte riktigt gynnar heller motivation. Men det finns de som inte trivs i ljuset och istället föredrar mörker. Ja, det är många som är ljuskänsliga och som nästan har en som en ljusfobi. Och för dem är ju den mörka årstiden väldigt trevlig och bra, för då blir de inte lika störda av starkt ljus. Det var Arne Lovden om hur ljuset och mörkret påverkar oss människor. Ludvig Forsberg har frågat studenterna på Södertörns högskola om hur de korta dagarna påverkar dem. När jag åker till skolan så är det mörkt och när jag åker hem så är det mörkt igen. Så jag känner mig trött konstant. Man är ju mer mån och pigg att göra saker under sommaren när det är mer sol, skulle jag säga. Hur påverkar mörkret dig? Jo, men jag blir nog lite segare. Jag tycker att dagen känns som att, så här, vad är klockan nu? Det var 4:15, men det känns som att det är typ sent på kvällen. Så, ja. Känner du dig tröttare än vad du brukar? Ja, men nog till en början i alla fall, innan man kanske kommer in. Det är nog skönare att komma hem och liksom, ja, lägga sig och kolla film istället. Det är klart att man blir ju piggare och gladare och får mer energi när det är, ja, men av ljuset. Och speciellt man känner att man får lite D-vitaminbrist, så man blir tröttare. Känner du att din motivation är bättre när det är ljust ut också? Ja, gud ja. I början av hösten kan jag tycka det är lite mysigt med mörkret, men man är redan trött på det. Det är lite snö ute. Hjälper det någorlunda att det kommer lite ljus därifrån?
Jo, men det gör det väl. Det gör ju vintern lite roligare såklart. Men sen gör ju snön, alltså det påverkar ju en negativt på annat sätt med kollektivtrafiken och allt vad det är liksom. Men att det ger lite ljus är väl alltid något liksom. Man blir väldigt trött och det är kallt. Man stannar mycket inne. Skulle du säga, är det någon skillnad på din motivationsnivå eller din generella hälsa när det är så mörkt jämfört med de ljusare tiderna på året? Ja, man stannar ju mycket inne och så får man inte så mycket gjort som man brukar. Känner du dig tröttare på något sätt? Ja, det gör jag ju. Det är ju stor skillnad till jämfört med sommaren. Som det är mörkare tider och sådär. Och då vill man ju kunna tända upp lite ljus och belysning så att man kommer igång. Vi hörde Hugo, Adam, Alva och Hanna. Ett annat återkommande tema under vintern är kollektivtrafiken. Hur lång tid kommer resan ta idag? I Huddinge och Botkyrka reser cirka 60 000 personer dagligen en vanlig vinterdag och är beroende av kollektivtrafiken. Vi hör Kajsa Sjöbäck, presskommunikatör på Trafikförvaltningen. Det beror helt på hur mycket snö som kommer och vilka förutsättningar som finns. Så det finns en del utmaningar inför vintern och under vintern som SL och trafikutövarna arbetar intensivt med för att kunna hantera under de förutsättningarna som finns. En av utmaningarna kan vara hur tågtrafiken tar sig fram i vinter. Vad är det för problem som kan leda till förseningar? Och vad gäller då till exempel pendeltågen kan snön och kyla orsaka till exempel växelproblem på grund av isbildning och växlarna fryser fast. Det finns elektriska värmeslingor som håller växlarna fria från is. Och när större isklumpar då faller i växeln hinner de inte smälta undan även om växelvärmarna fungerar som de ska. Så de här liksom isklumparna måste snöröjningspersonalen ta bort. Och annars riskerar växeln att gå sönder. Och det i sig kan ju då leda till reducering i trafik. Men pendeltåg är inte det enda sättet att ta sig till och från Huddinge och Botkyrka. Det finns ju bussar också. Och snön gör att det går långsamt. Om vi tittar på busstrafiken så kan ju snö, väder och kyla göra att förare måste, som likt andra fordon ute på vägarna, om man tänker bil eller dylikt, sänka hastigheten för att köra säkert. För att det är för halt ute på vägarna. Och det i sig kan ju leda till förseningar. Liknämnt innan, alltså det behöver ju vara framkomligt på vägarna för att till exempel bussarna ska kunna komma fram. Det är nog något som kan vara lätt att glömma bort när man är ute och reser i trafiken. För att man vill gärna snabbt till sin destination. Kajsa pratar om flera olika åtgärder de gör beroende på hur vintern ser ut. Det är en bred palett kan man säga av liksom förberedelser och åtgärder som våra trafikutövare har rutiner på sedan tidigare år. Och de planerar utifrån olika scenarion inför vinter och hur de ska agera under vintern. Vintrar ser ju jätteolika ut. Allt ifrån stora snömängder till ingen alls. Kajsa ger exempel på vad de gör. De som kör våra bussar till exempel förbereder sig genom särskilda snösamordnare. Och det är ett arbete som görs i kontakt med kommunerna. Ytterligare åtgärder är ändrade körvägar, indragna hållplatser och samarbete med snöröjningen. Så några nya planer för vintern finns inte i nuläget. Så vad gör man om man står där på perrongen och tvunget måste komma i tid? Om det är oplanerade störningar i trafiken som gör att du riskerar att bli mer än 20 minuter försenad, då får du söka ersättning. Du kanske följer informationen i reseplaneraren och försöker göra allting rätt utifrån vad som står, men du blir ändå försenad. Vilket kan ju ske i vintern som råder när det blir inställda avgångar eller försenade avgångar. Så då kan du få ersättning med upp till 1435 kronor för resa med taxi, egen bil eller SJ eller annat trafikbolag som kör motsvarande sträcka. Reporter var Mattias Malmgren. Som en sista påminnelse inför vintern är det hög tid att byta däck på bilen. Nytt krav för i år är att odubbade vinterdäck måste ha en viss symbol på sig, nämligen en alptopp som betyder att däcket är godkänt. Våra reportrar har besökt en däckverkstad som har fullt upp inför den 1 december. Nu när det är däcksäsong, hur många bilar byter ni däck på per dag? Ungefär 8-12 bilar. Som vi byter varje dag.
Vi står här i kylan på en däckverkstad i Flemingsberg och bilarna rullar in. Ako och Dias och hans kollegor jobbar på för fullt med att byta däck. När vi pratar om byta däck, det kommer en annan fråga. Ska det vara dubbat eller odubbat? Vi rekommenderar en del, 20% kan man säga, vi rekommenderar dem dubbdäck. Resten, det ska vara dubbfria vinterdäck, självklart. Ako rekommenderar odubbade vinterdäck till folk som kör i stan och dubbdäck till folk som kör i lite tuffare förhållanden. Vi har varit fullbokat nästan över 3 veckor nu. 3 veckor bakåt och 2 veckor framåt. Så till 1 december är nästan fullbokat. 70-75% de är i god tid ute. En del väldigt tidigt, men en del är ju till och med inte bara sista minuten, efter sista minuten. De är ute. 25% är alltid, varje säsong har ju problem med nästan 20-25% av kunderna som latar sig, tänker inte, vet inte om lagarna. Och en ny lag som gäller från 1 december 2024 är att dubbfria vinterdäck måste vara märkta med symbolen alptopp och snöflinga. Symbolen betyder att däcken har testats och är godkända för att köra på snöiga och isiga vägar. På en parkeringsplats i Flemingsberg frågar vi folk om de vet vad symbolen innebär. Nej, det har jag glömt. Det är väl att det är så här vinter... Jag vet inte. Att det är godkända däck om man har såna dubbfria. Den är både alltså hela säsongens, vet, man kan använda den under sommaren och under vintern. Ingen idé att hålla sig till den. Vinterdäck, vi bor i Sverige. Sist i inslaget hörde vi Sara, Thomas och Malik. Det var allt för den här gången. Podden är tillbaka när dagarna är längre än nätterna igen. Tack för att ni har lyssnat.